Då säger vi välkomna till den här sändningen där vi ska prata om bygget av Valkyria. Det är del två det här och nu är vi ju verkligen inne i byggprocessen. Och med mig här idag är en av två projektledare för Valkyria-bygget. Anders Wennberg kunde tyvärr inte vara med oss, han fick förhinder. Men Patrik Gillholm, du är här för att svara på lite frågor. Jajamän. Hörru du, igår så hade vi en rundvandring på bygget. Kändes det bra till att börja med? Väldigt bra. Kul att visa upp det för de som är intresserade, entusiasterna. Så det var väldigt bra och media som var med också. Så det var kul. Vi har lite klipp ifrån gårdagen som vi tänkte att vi skulle kika lite grann på. Så kanske berätta lite grann om vad det är vad vi ser för någonting. Där är du som berättar om. Jajamän. Förklara lite om tunnelbygget där. Här är vi alltså på platsen för tunnelbygget då. Och det här, det man kör ner i marken här nu är de här pålarna då som vi... Ja, det stämmer det. Vi förstärker ju tunneln där. Så vi slår i ganska många pålar runt om i området där. Och sen så tar vi oss bort till där sagoslottet tidigare låg. Jajamän, där har vi ju revit. Där ser vi pålar där också som vi har gjort för att förstärka upp. Och så tog vi oss vidare då till platsen för upplaget. Ett av uppläggen som kommer att vara. Vi kommer att ha i princip hela södra parkeringen, om jag förstår. Ja, detta är en väldigt liten del som har kommit. Det är ju bara starten på banan detta. Mm. Där Andreas håller på. Det är nog där liften startar, han håller i där. Ja, just det. Och så kommer vi då att vara på södra parkeringen med en stor del av materialet som kommer också. Det kommer komma nu hela tiden, det kommer varje dag nästan här nu. När börjar man att montera rälsen och sådär? Rälsen börjar vi montera vecka två på stationen. Det är nyårsafton först och sen så... Sen är det fullt ös, sen drar vi igång. Och då är det ju stationen och liften och sen ut i parken då. Ja. Så det rullar på. Nu har du varit med och byggt Loke förra året och så är det Valkyria i år. Finns det några likheter eller hur är känslan för dig som projektledare för de här två nyheterna? Ja, likheter. Det är ju grundläggningen är ju snarlik, men Valkyria är väldigt, väldigt mycket större då. Och att vi påverkar så mycket i parken. Vi är ju inne i parken, mer mitt i centrala parken om man säger, vid Tyrolen. Men även backstage som sagoslottet och det, så det är stora ytor vi påverkar. Är det en fördel att ha varit och känt lite grann på leran jämte Mölndalsån förra året när det byggde Loke? Ja, det är bra. Man fick sig en hint vad det är vad vi ger oss in på faktiskt. Och det är ju speciella förhållanden faktiskt här i Liseberg och i Göteborg då. Vi var inne på det här när vi visade bilden från igår, att vi har tre stycken byggzoner kan man väl säga, eller byggplatser. Och om vi börjar med stationen då, därifrån vi ska starta. Vad ligger status där? Hur börjar man med det där? Det vi håller på nu är att vi håller på att bygga upp själva huset, eller man ska säga, där alla köfoller ska komma in och där tåget startar. Det är där vi håller på att bygga upp just nu då. Innan har vi grundförstärkt hela huset och stärkt upp för att kunna landa den här attraktionen på detta huset då. För att kanonen som härbärgerade där tidigare var en liten lättare attraktion? Eller? Den var väldigt lätt. huset hade inte hållit. Det hade rasat om vi hade ställt Valkyria på. Så vi har förstärkt väldigt mycket då. Och sen så går vi vidare till tunneln som vi pratade om, där man driver ner väldigt mycket pålar i backen, och där ser vi också hur nära ån som vi faktiskt är. Och när man pratar om de här fundamenten och tunneln så att säga, så pratar vi om 75 betongbilar som ska in och fylla upp där. Ja, det är väldigt mycket betong i den. Det är en tjock, 2 meter tjock betongplatta i botten på den här tunneln för att hålla den på plats då. Både det för att hålla ner den och även hålla upp den då. Så vi kommer ju borra fast oss i berget så att den inte lyfter dessutom då. Jaha, så man borrar sig också, man låter den inte bara vila i liksom. Så det är ju vattentryck, vi är ju under vattnet då.
Mölndalsån. Så vi får bara fast oss och inte lyfter av själva vattentrycket. Då. Hur långa är de bultarna, vet man det? Ja, vi har ungefär 20 meter till berg. Så bara vi ner oss ett par meter i berget dessutom. Då. Så det är en 25 meter... Det är inget man gör med Black & Decker. Nej, ingen slagborrmaskin på den. Inte riktigt. Och sen så tar vi oss till den södra delen av parken där Valkyria kommer vända, kan man ju säga, och ge sig tillbaks. Gör en åtta där och bort det där, ja. Ja. Och där har vi då, som du berättade, tagit bort Sagoslottet. Sagoslottet rivet, ja. Ja. Och där så kommer vi inte jobba med enstaka fundament direkt, vad jag har förstått, utan där lägger vi en... En stor platta över där, ja, just det. Ja, vi tittade på fundament, men det vi såg att det var tidseffektivare och bättre att göra en stor platta då. Och sen har vi ju möjligheten kanske att sätta en attraktion där i om vi vill. Ja. Kanske, eller något annat. Det får vi se, men då har vi möjligheter att göra något annat på den ytan. Och för att få en liten blick då hur stor den här ytan egentligen är, så säger vi att det är som att bygga 15 villor. Ja, det är en jättebetongplatta som är en halv meter tjock. Så det är en stor betongplatta. Där. Och det här är du med och skapar? Ja. Häftigt. Det är kul. Det är häftigt det. Jag vill gå tillbaka lite till den här tunneln. Jag tycker att den är, det är en rätt häftig grej. Och det är, man kan väl säga att den har varit en liten utmaning, eller? Verkligen. Det är ingen lätt grej. Vi ska ju ner 8 meter i leran. Det är ju 6-7 meter under Mölndalsån. Så det är bara det är ju tufft. Mm. Tre våningar pratar man om att vi ska ner. Ja, det är det som vi ska, och gjuta där nere då, som vi har sagt innan, den bottenplattan, och vi gör även fundament som vi ser på bilden där för rälsen som ska ner där. Det är där vi dyker ner i hålet och upp igen då. Och just den här, om man nu tänker tunneln och det som är runt omkring, det var det som skapade en liten utmaning till att börja med, vad jag förstår, i byggprocessen. För att det blev så mycket tryck. Ja, det blev väldigt mycket tryck på den här, och vi har fått mycket förstärkningar nu. Det är det vi håller på nu faktiskt, som vi såg i tidigare bilder där, att vi håller på och borrar och förstärker och gjuter nu balkar som håller den här sponten då, som vi har slått ner. Och det här är såna här grejer som man inte kan förutse. Alltså man kan inte förutse det till 100% innan man har det, eller hur? Nej, inte allt. Vi har ju en idé och en tanke som vi ritar och räknar med. Men sen ser vi ju efter... Som det fortskrider och bygget, så kommer ju lite nya förutsättningar då, men... Så det växer lite, har det gjort. Vi har grävt bort en hel del lera. Har du någon uppfattning om hur många lastbilar som du har konterat ut? Ja, vi ska ju gräva ut cirka 2500 kubik lera då. Och det är nästan 250 lastbilar då, som ska ut i parken. Med lera. Lera då. Så, det är mycket lera som ska ut. Ja, det förstår man ju. En ansenlig mängd. Ja. Det pratas ju en del om vad saker och ting kostar och sådär, såklart. Och du sitter med en budget, och jag är helt fascinerad. Dina Excel... därför att varje lastbil finns ju bokförd liksom, i de här dokumenten. Men vi ska titta lite grann på vad det har kostat våra investeringar över åren. Vi har ju några stycken. Och om vi då börjar bakåt i tiden med Flumride, så kostade det kostade 8 miljoner att bygga den när det var... Ja, det var en bra peng. Och det är ju vad det kostar att bygga ett hus idag, kan man ju säga. Ja, jag vill. Men i dagens penning är det då 51 miljoner. Och sen så är det ju många som undrar då att Helix, som ju var en jättebana, det var innan du började här. Ja, det var före min tid. Ja, före din tid som jag byggde Helix. Ja. Men då kan man säga att den... ligger ju någonstans runt 250 miljoner i dagens värde. Mm. Men Valkyria är alltså den största investeringen, enskilda investeringen, som vi har gjort på Liseberg. Mm. Hur känns det att vara ansvarig för det? Ja, det är stort. Det är häftigt. Det är ju en väldigt fräck attraktion. Och snygg, tycker jag. Mm. Den är snygg, och det här attraktionshuset då, som vi har bakom oss här då, är ju Valhall nästan. Så det är ju en jättefin grej, tycker jag.
och upplevelsen. Vi har ju testat och åkt liknande. Det är en fin bana. Är det? Mm. Hur svårt är det att förutse alla saker som händer i ett sånt här stort projekt? Alltså jag tänker, alltså för mig kan det ju vara ett projekt att möblera om vardagsrummet hemma. Mm. Då kan man ju liksom förutse lite grann att men den där, den kommer nog inte få plats där. Men, ja, men det här är ju ett jätteprojekt. Hur, liksom, hur tänker ni? Ja, detta är ju ett jätte... Man får ju dela upp det i områden och delar och delprojekt i projektet nästan är det, för att hålla isär det. Så det. Och det har vi ju gjort lite... Annars blir det för mycket att hålla isär faktiskt. Ja, det är ens vi klarar det. Det är viktigt att poängtera det, att det är teamwork. Ja, det är teamwork, ja. Så det... vi är många som hjälps åt att lösa detta. Mm. Så det är inte bara en. Nej, det är klart. Så det, vi är många som hjälps åt att bygga den här attraktionen. Och då hoppas vi att det kommer löpa bra nu över jul och sånt. Jobbar ni i mellandagarna eller hur ser det ut? Ja, det får vi göra. vi har mycket att göra. Ja, det är klart. Så är det. Men lite ledigt får vi. Ja. Det ska vi ha. Mm, vad härligt. Och absolut. Så ser vi fram emot när vi sätter den första biten räls då. Ja. Och det gör vi i stationshuset om jag har förstått stationen rätt. Blir det, ja. Vi börjar på stationen då vecka två, tre någon gång där. Blir som vi startar. Och då är det där droppet vi kommer... Den kommer lite senare där sen. Den kommer nog mitten på februari, mars tror jag. Mm. Ja, det är spännande. Vi ska inte säga några datum, men man vet ju aldrig. Nej, men man vet aldrig. Det kan komma lite lera emellan. Ja, det kan komma lera. I vilket fall som helst, den 20 februari så har vi en ny livesändning och då ska vi träffa Andreas Andersen, våran vd, som kommer att berätta lite grann mer ingående om hur vi tänker när vi då köper in en sån här stor attraktion som dels för mycket pengar men också som påverkar parken så mycket som den gör. Så att häng gärna med oss då den 20 februari för nästa livesändning och såklart häng med oss också på Facebook i våran Facebookgrupp Se Valkyria Uppstå. Tack Patrik. Tack så mycket. God jul och gott nytt år. Ja, detsamma.